Då kallar jag till det sista hitet, hit 8 i grenen 22. På bana 1 i hit 8, Jenny Everbring, Täby. Bana 2, Isabel Teglöf, Södertälje. 3, Salma Gabå, Uppsala. 4, Josefin Junehed, Täby. 5, Ronja Rantanen, Falun. 6, Lisa Nystrand, Sala. Bana 7, Tina Huslid, Södertälje. Och bana 8, Emilia Forsberg, Täby. I vändning så var det Isabel Lindberg från Täby som var snabbast. Det var ett tag sedan. 35-89 vände hon på. Tove Pettersson Täby jagade 37-17 hade hon. Och det är Isabel Lindberg på bana 7 som fortfarande har en ledning. Och med en knapp vid 100 meter. Och det sa jag naturligtvis fel då. För det är Helmi Svansson som vände snabbast. Helmi Svansson Gävle 1.17.88 för Isabel Lindberg 1.18.32. Och så har vi Lovisa Königsson Sala på 1.18.50 som jagar också. Går undan för Sala simmandes Lovisa Königsson på bana 3. Den andra hundringen har gått undan för henne. Hon ses här simma förbi. Bana 6, Helmi Svansson från Gävle. Och strax i mål då Lovisa Königsson 2.39.24 för Helmi Svansson Gävle 2.40.77 och Vera Hermansson Uppsala 2.43.24.